I sin stuga bodde Petter med sin katt och fyra getter. Hej alla mina getter. Första geten heter Röd och den åt bara smör och bröd. Här får du mer smör och bröd. Andra geten hette Blå. Det var starkare än två. Oj, vad stark du är. Tredje geten hette Gul. Den var bock varje jul. Varsågod katten. Tack så hemskt mycket. Fjärde geten hette Vit. Den var känd för sin aptit. Nu har du bannat mig och ätit med skog igen. Jag måste äta för att orka. Nu ska jag ta dig. Katten hette Mörre Svart. Tugga råtta varje kvart. Nu du din råtta. Nu tar jag dig. Hela dagen måste Petter valla sina getter. Röd och blå, gul och vit sprang i skogen hit och dit. Kom hit mina fyra getter! Mitt i skogen i en sten bodde trollet Ludenben. Ludenben, han var alltid hungrig som en varg. Grr, jag så arg! Ludenben vill inte ha några smårätter. Han åt snabbt upp alla Petters getter. Grr, jag så arg! Många tårar fällde han. Mörre Svart gick av och an. Hur ska jag klara mig utan mina fyra getter? Men i stenen Ludenben gned sin mage, låg och sken. Möms, möms, nya propp, mät. Jag ska rädda våra getter. Röd, blå, gul och vit. Ska jag genast hämta hit. Mörre Svart sprang först som blixten, tills han mötte vännen Sixten. Vårdan skrämde Ludenben, så han råkade i sken. Stick du, ditt hemska troll! Ludenben föll och magen började klia. Ut kom jätterna och sa: Äntligen är vi fria! Mörre Svart är bra på! Ludenben fick ont i magen hela natten, hela dagen. Men i stugan trallade Petter, Mörre Svart och fyra jätter.